Hej och välkomna. Idag ska jag laga vegansk västkustsill. Det här är ingredienserna. Aubergine, dill. Sen ska vi göra lag på ättika, olivolja, vatten och lagerblad. Sen ska vi använda till såsen ska vi använda socker, dijonsenap, vegansk majonnäs, vegansk tångkaviar, citron, rödlök, salt och peppar. Och det ska läggas in i en glasburk. Jag ska börja med att skiva aubergine i en halv centimeter tjocka skivor. Jag har förstått tvättat den först. Nu ska jag salta skivorna och låta dem dra i några minuter så att bäskan dras ur auberginen. Okej, nu ska jag skölja auberginerna från saltet i kallt vatten. Okej, då ska vi skära till skivorna av aubergine i 1,5 gånger 3,5 cm cirka. Så det blir fina sillbitar, vegosillbitar. Nästa steg är att koka auberginebitarna i vatten i någon minut så att de precis blir mjuka. Nu kan man känna att de precis har blivit mjuka. Så nu stänger jag av plattan. Och lägger kastrullen åt sidan. Och låter det svalna. Nu är det dags att koka socker och ättikalag. Så då tar jag en halv deciliter ättika. 1,25 deciliter vatten. Socker. Mm.
Så där, nu har det kokat upp. Sockret har löst upp sig. Då låter vi det svalna. Så där, nu ska jag förbereda dillen. Dels ska jag kvista, men sen även hackad dill. Där. Här har vi kvistarna. Här ska jag hacka. Okej, nu ska jag blanda auberginen och dillkvistarna i en glasburk. Försluter jag burken. Nu ska jag skala och hacka löken. Nu är det dags att pressa saft ur citronen. Då är det dags att blanda ihop såsen. Vi börjar med 2 deciliter vegansk majonnäs.
3 matskedar tångkaviar. Så en halv matsked citronsaft. En tesked dijonsenap. Lite olivolja. Lite salt. Och lite peppar. Och slut så tar vi dill, hackad dill. Då ska vi röra om allting. Ska tillsätta löken också. Hackade rödlöken. Vegetariska sillen ifrån kylskåpet. Det vill säga auberginen. Ja, jag ska hälla av lagen här. Ja, här har jag plockat ut auberginebitarna ur lagen. Då ska jag blanda den i såsen. Så rör vi om allting. Sista steget är ju att fylla den här glasburken med den här sillblandningen. Då ska man stänga igen burken och stoppa in i kylskåpet i ett par timmar innan den är färdig att äta. Då har den vegetariska sillen stått i kylskåpet i ett par timmar. Då ska jag provsmaka den. Magiskt gott. Hej då.